Hej och välkommen på Kolbynär TV. Jag befinner mig nu i Kronby på en solotalkoplats för att bekämpa invasiva växter. Och med mig har jag, vem har jag här? Moa Sundelin och jag är projektledare i Larsmo. Och Vilma Granqvist och jag är projektledare också tillsammans med Sandra i Pedersöre kommun. Nora Knippare, projektledare i Kronby. Carolina Silva, projektledare om projekt. Pia. Och så har vi Tapani Hopkins, projektledare på Jakobstad. Jag har lite dubbel roll idag. Jag är både reporter och med i det här projektet där vi bekämpar invasiva växter. Och det här är alltså en talkoplats, en solotalkoplats. Så vad är det tänkt att man ska göra här? Nå, hit kan vem som helst komma och bekämpa invasiva växter. Och så sen kommer kommunen att hämta avfallet som man samlar in här. Jo, låter roligt. Så det ska vara ganska lätt att man får bara dyka upp här. Ja. Och här står väl instruktioner, märker jag. Vad är det man konkret ska göra här? Man bekämpar den art som i det här fallet är blomsterlupinen. Och här bredvid har vi också en låda med plastpåsar. Och man tar då och en del drar upp lupinen med rötter. Eller bryter av de här blomställningarna. Och det som är viktigast är att man ser till att de här fröna inte sprids. Och lägger dem i en välförsluten soppåse. Och sen lämnar man soppåsen här tills, som Moa sa, tills kommunen kommer och plockar upp dem. Ja, men det var ju lätt. Ja, så här finns alltså påsarna och inne i en plastlåda. Så härifrån plockar man bara påse. Mm-hmm. Sen sätter man lupinen in dit. Och vad händer med de här växterna sen efter det? Ja, i alla kommuner så har vi containrar dit man sen kan föra det här växtavfallet. Om man har de här växterna i sitt eget gård, vad gör man då? No, man bekämpar på sin egen gård och så får man sen föra sitt avfall till de här containrarna som finns i alla kommuner. Och det här avfallet kommer också att föras sen till Jeppo biogas. Så. Aha. Så det blir biogas av det? Ja. Så det är viktigt till ta vårt jord som så det kan påverka kompost. Så ta bort jord från roten och så placera plastpåsar på en jutesäck eller en skildplats. Eller en skildplats i nära container. Mm-hmm. Så om man tar egna växtavfall så är det att möjligast lite jord för det påverkar processerna och sen sätter den där plastpåsarna skilt. Ja. Och här är vi nu på en av containrarna. Här kan man slänga växtavfall av invasiva växter, står det. Ska vi ta en lupin? Jo, här finns lupiner redan. Sen bara slänger in växterna. Jaha. Och nu ska vi se vad vi gör med påsen. Den ska väl inte biogas. Vi fick bra väder för det här också. Jaha, och vi har en separat säck för att sätta påsen i. Så. Det är inte svårare än det där. Okej. Men, det här är väl nu lupiner här. Jag tycker nog det ser ganska vackra ut, hörni. Och vad var den andra växten som skulle bekämpas? Jättebalsamin, men skenet bedrar kanske lite för de här vackra växterna. För det är kanske mer skadliga än vad man skulle tro. Att just de här lupinerna så kan påverka humlornas reproduktion, alltså hur de förökar sig. Och vi har ju redan problem med minskande andel pollinatörer här i vår natur. Och det är även inte så jättebra föda för larver, varken fjärilslarver eller adulta fjärilar. Så att skenet bedrar. Jo, lite mer skadig än det ser ut. Vackra är det nog. Och jättebalsamin är väl en ganska vacker växt också, men varför ska vi bli av med jättebalsamin också? För att den sprider sig väldigt snabbt och den tränger undan andra växter. Och så har den också väldigt svaga rötter som gör att om den växer nära ett vattendrag, vilket är en plats där den trivs väldigt bra, så
kan det göra att den här jorden eroderas och det kan störa till exempel fiskars lekplatser och reproduktionsplatser. Jo. Jag vill ännu ska tillägga ännu att lupinen, lika som jättebalsaminen, tar också lätt över växtplatser och tränger undan de här naturliga arterna vi har i vår natur. Är det finska växter eller hur kommer det sig att det är så bra på konkurrens här i naturen? Blomsterlupiner från Nordamerika och jättebalsamin är Himalayan växter. Så okay, inte lokalt, främmande arter. Okej, så. Helt främmande arter. Och därför hade jag antagligen ingen konkurrens här i Finlands natur. Ja, det är väldigt tåliga växter också. Att till exempel lupinernas frön så kan leva upp till 80 år i jorden. Att gräver man upp jorden på ett ställe så att fröna kommer närmare ytan och får mera solljus så kan de börja växa där fast det har gått ett par år sedan de blev begravda i jordmassan. Ja. Och med jättevalsamin, det händer fröna explodera som en bomb. Så det går helt all over plats. Och så det växer så högt så det skuggar andra växter. Så det tar plats från andra. Jo, det där med fröna har jag faktiskt sett ibland. Det är nästan roligt att man kan knipa den där fröna lite och sen exploderar det och sprider fröna allstans. Det är superroligt när man är var, men sen är det mindre roligt om man inte vill att den ska spridas andra. Ja. Nu när det talar om invasiva växter så kan vi ta en personlig minne. För det här med invasiva arter känns ibland lite diffust. Att är det egentligen en sån stor problem? Och varför är det så viktigt att vi ska bli av med dem? Så vi kan nu resa tillbaka i tiden till en yngre version av Tapani Hopkins då jag var utbytesstuderande i Sydafrika. Jag har här mina minnen från mina resor. Det här vitrinen är helt i oreda, men vi ska se om vi hittar. Jo, här har vi det. En liten kotte. Det är en frökapsel från en banksia-växt från Sydafrika. När jag var i Sydafrika som utbytesstuderande så hade vi en kurs i invasionsbiologi. Det är en helt separat bransch av biologin. Och vi fick lära oss ganska mycket om invasiva arter. Vilka sorts invasiva arter det finns runt om i världen. Varför vissa arter blir invasiva, varför andra inte blir det. Och även om den där röjsmålen som alla invasiva arter tycks ha. För det är så att de flesta invasiva arter blir inte genast invasiva. Det kan vara i årtionden i folks trädgårdar, inget problem. Och först efter flera årtionden så började de sprida ut sig. Men under den här kursen så hade vi också en liten fältresa. Vi hade en veckoslutsresa till en gammal bondgård ut långt bort från alla annan boelse. Gården hade övergivits men ägarna tog kontakt med oss och berättade att de har en växt där. Som tycks ha lite börjat bli förvildad. Och de frågade om vi ville ta en titt. Och naturligtvis ville vi det. Vi tänkte att det blir en bra veckosutsresa. Vi kan öva lite på fältkunskaper hur man bokför och kartlägger växter. Och vi lovade också att vi röjer nu under de här växterna för säkerhets skull. Om de nu skulle visa sig vara invasiva. Men det var lite mer krävande än vi trodde att det skulle vara. Så vi körde till den här bondgården på fredagen. Sen när vi kom fram så parkerade vi våra Toyotas och sen såg jag den första av de här växterna. Och det handlar om Banksia ericifolia. Det är alltså en prydnadsträd som är riktigt populär i Sydafrika. Det är ursprungligen från Australien. Den har importerats för flera årtionden sen. Jag tror det kan till och med vara
50 år sedan till Sydafrika. Och den planteras alltså i många gårdar. Superpopulär, vacker, lätt att odla. Och det ser faktiskt ut lite som en ung granplanta eller en tallplanta tycker jag. När det är små åtminstone. När det blir större så blir det till ett större träd. Lite som en hägg, så många olika stammar. Och sen upptäckte vi att det har brunnit där i marken. Och det här är ganska vanligt i Sydafrika. För naturen i Sydafrika är anpassad till det att det kommer att brinna regelbundet. Alla växter är vana med det. Många växter är till och med sådana att de bara kan sprida sina frön efter det här brunnit. Så också det här Banksia ericifolia. För om man kollar på dess kotte, vi ska nu kalla det för kotte även om det inte är riktigt officiellt. Så fröna finns inuti där i kotte och det växer på trädet och de där fröna kommer inte ut. Den här kotten kan vara på ett träd i 20 år eller längre. Men sen när det brinner, när det här utsätts för hetta, då öppnar sig frökapseln och det där fröna sprids ut. Ja, men vi märkte att det hade brunnit i området. Och antog att därför de här banksia växterna har antagligen också spridit sina frön. Så vi började lite längre bort från gården och började kartlägga att hur många unga plantor finns det. Satte ut måttband och sen gick och kontrollerade marken och räknade att där finns en planta, där finns en planta. Och det visade sig att det fanns massvis med riktigt unga plantor som hade just börjat växa upp från marken. Och medan vi gjorde den här kartläggningen så var det några som gick och tittade på själva gården och de kom tillbaka och ja, det visade sig vara intressant. Hela den här gårdsplanen, den har varit en hektar, det var helt tätt packat med de här växterna. Det var på flera ställen ingen annan växtlighet alls. Bara banksia, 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 banksia. Och det här hade vi lovat att vi ska röja undan. Till en början så försökte vi med vår originala forskningsplan. Vi tog upp en växt eller såg ner en växt. Och sen bokförde vi GPS-position. Och hur stor den där växten var. Det var flesta var unga plantor. Kanske en 2-3 meter höga. Men efter att jag hade kommit fram till växtnummer, vad var det, 500, 1000 eller något. Och inte kommit fram mer än en meter så tänkte vi att det här är omöjligt. Då började vi klippa ner dem 100 på gången och bokföra det. Och det fanns bara mera. Vi försökte reja undan och kolla att ja, det här var imponerande. Och vi hittade den här banksia till och med 1 kilometer bort ifrån gården. Och det behöver nog inte sägas att vi klarade inte ens någorlunda av att röja undan alla de här växter. En sån veckoslutsresa hade vi alltså. Ganska hårt arbete, mycket mer än vi trodde. Och som en resultat av resan så fick vi uppdatera informationen om invasiva växter i Sydafrika. För jag tror att nu för tiden är banksia, om det inte har klassats som invasiv så är det åtminstone en sån växt som man håller ett öga på nu för tiden. Och uppmuntrar folk att implantera. Och det var just tack vare den här resan. Men det var i Sydafrika som jag lärde mig att invasiva växter, jo, det är en grej. Det är ett verkligt problem och det är något som man måste göra något åt i god tid. För annars får man sitta ute i landsbygden i Sydafrika en hel veckoslut och bara röja växter. Men nu är det alltså Jakobstadsregionen där det här bekämpas. Det var sådana här soltalkoställen. Var allstans finns det här? Finns det i alla kommuner nu? Ja, i Larsmo så för bekämpning av blomsterlupin så finns en solotalkoplats runt Kronhjälmsskolan, alltså Larsmos högstadium.
Och för jättebalsamin så har vi ett bekämpningsområde vid Fagernäs lekpark. Och i Pedersöre kommun hittas de här solotalkoplatserna vid Bergö, vid vandringsleden och uppe vid parkeringsplatserna in till de här liftarna vid den här slalombacken i Bergö. Och så hittas det också vid, i Purmo, vid Sisbacka eljusspår. Och det var då platserna för blomsterlupin och jättebalsamin hittar man i Lepplax längs med Hummelholmsvägen. Ja, i Krumbi så bekämpar vi bara blomsterlupin på solotalkoplatser och en just här vid Gammelåvägen. Och så finns en i Tärje, liksom i stigen från hembygdsgården till stranden. Ja. Och sen kan jag, för, så nu ska jag ha den där dubbelrollen, så nu slutar jag vara reporter och nu ska berätta att i Jakobstad har vi fyra olika ställen än. Så man kan se på kartan om man går in på Jakobstads nedsida på invasiva växter, så finns det en karta där, där också de här andra kommunernas ställen finns. Vi har på östern på Simstrand, vi har nära nya brandstationen och sen finns det två andra ställen också. Och det är väl fritt fram att vem som helst som vill få komma på plats och plocka upp några växter. Ja. Ja. Men vad fint säger jag. Jag antar att bara önskar alla att välkommen med och bekämpa växter.